Vi är i Paris. Det regnar just nu, det har precis börjat, så jag hoppas att det inte hörs allt för mycket, att det låter lite på markiserna här ovanför mig där jag sitter. Men ja, jag tänker att jag tar med er från början i morse när jag lämnade hemmet. Klockan 06 åkte jag hemifrån för att möta upp mina 6 kollegor och tillsammans skulle vi åka till de olympiska spelen i Paris. Jag försökte ta lite snygga flygplansbilder och det gick väl sådär med tanke på att jag fick en plats i gången. Strax innan lunch landade vi och man kunde hämta ut sin akkreditering direkt på flygplatsen, vilket var väldigt smidigt. Känns det att vara här? Det känns förväntansfullt och lite irriterande för att det är väldigt långsam bagageleverans. Men jag är positiv till det mesta. Jag kom till vårt hotell så hade Petter, en av reporterna som har varit här redan sedan i måndags, redan åkt till invigningen. Så det var bara Albin kvar som fick möta upp oss och ta med oss till kontoret som vi kommer ha här i Paris, som är i närheten av vårt hotell. Ja, men känslan är väl att det är alltså ganska dött, kan jag säga. Sen har väl jag liksom, jag har ju sett liksom mitt hotellrum, tunnelbanan och svenska pressträffar, typ liksom 150 olympier eller någonting som vi har intervjuat. Så det kanske inte har liksom rört mig där det händer. Men de flesta verkar ha liksom flytt Paris under OS här. Vi får se om det blir skillnad på det när tävlingarna börjar. Liksom. Jag är nu på väg från kontoret där vi har regroupat, haft vårt första OS-möte och sådär. Nu ska jag på jakt efter ett paraply eller en regnrock för att jag glömde det och det ska regna imorgon. Och jag gör beachvolleybollen så det är ju helt och hållet utomhus. Så nu ska vi se om vi kan hitta ett paraply eller en typ regnponcho. Ja, tanken med allt det här är att jag ska försöka ta med er på så mycket som möjligt av alla snackisar runt om de här sommarspelen. Och jag är super, super taggad om inte det märks och smått nervös också. Om ni har några tankar och funderingar, någonting som ni skulle vilja se att jag gör här i Paris eller bara någonting som ni går och tänker på kring liksom hur det är att vara på de här sommarspelen i Paris eller bara någon nyhet som ni har snappat upp som ni undrar mer om, kan få ni jättegärna skriva det, antingen DMa oss på Instagram på Sportexpressen eller på Expressen Sport på TikTok eller skriv en kommentar på någon av våra videos så kollar jag och ska försöka svara på så mycket som möjligt efter bästa förmåga. Nu kör vi, hörni.